Nu ska vi, precis som man i nyheterna har kunnat göra, konstatera att den sista privatägda målningen av konstnären Leonardo da Vinci ska auktioneras ut i november i New York. Salvatore Mundi heter den. Äktheten bekräftades så sent som för 6 år sedan. 58 ska talarna ha sålts för 45 pund och nu förväntas den säljas för 800 miljoner svenska kronor. Jag kan nästan inte säga det. 800 miljoner svenska kronor. Det gör konstverket till det högsta värderat att säljas på auktion någonsin. Vi har kallat upp Tom Österman som är antikexpert. 800 miljoner kronor, Tom. Hur tänker du kring det? Ja, men jag tycker inte att det är så värst mycket pengar faktiskt. Det är extremt mycket pengar. Men man måste betrakta också vad det är för någonting som ska säljas. Och då är prislappen inte jättedyr. Eller det är inte jättemycket. Men vad är det som gör att den är så dyr? Ja, det finns så otroligt lite kvar av honom överhuvudtaget. Eller det finns få kända målningar av honom och de flesta hänger ju i institutioner eller på museer. För det finns liksom inte att köpa helt enkelt. Och när då någonting dyker upp som faktiskt är äkta av hans hand som är då bekräftat, då blir det en väldigt, väldigt hög prislapp. Men du Tom, vem tror du kommer köpa den här? Jag tror ju att det finns en ganska stor risk att den hamnar kanske i ett arabland. De har väldigt mycket pengar och de är ganska aggressiva på konstmarknaden. De bygger stora museer, köper väldigt mycket konst. Men en dröm vore ju att den hamnar. Den har ju nämligen kallats för en manlig Mona Lisa. Så det vore ju roligt om den kunde hamna på Louvren bredvid den riktiga Mona Lisa. Så man kunde ha bägge två framför sig. Det vore häftigt. Men tyvärr så tror jag inte att den kommer landa där. Utan den kommer nog hamna i ett arabland med väldigt mycket pengar. Förhoppningsvis på ett museum. Vi följer utvecklingen och säger tack för nu, Tom. Och vill man investera lite mindre pengar men ha något nästan lika fint så kan man faktiskt komma hit till vårt jobb och måla av vår sportprogramledare Axel Pileby. För vi har konstaterat att de är ganska lika. Grymt lik. Så det är bara välkomna hit. Tegeluddsvägen 3-5.